På 10, Teologi Hängby, Dante Hall Spårvägen, bord nummer 10. Prisutdelningarna i damklassen, båda A- och B-slutspelet, kommer att ske så fort B-finalen på nummer 11 är färdig. När B-finalen är färdig så tar vi prisutdelningen. Bord 5, Jatar Gupta Sona, Edvard Bentefor Hängby, bord nummer 5. Bord nummer 2, division 3, Sebastian Larsson, Täby, Harry Monschitz, Ängby, bord nummer 2. Vem dömer på tvåan?
8. Emilia Wendberg, hej du, har hon kom. Bord nummer 6, Rishit Singh, Järfälla, Anton Jok. Nu sätter jag upp division 2 resultat. Christer, du är här, du ska spela på bord 8. Aron Karlqvist, bord 8. Spårvägen, bord nummer 1. En domare på bord 1. Nu ska vi med bord A och B-slut spela. Vi får priser varje. Och Mikael Frank står redo och vi börjar med avslutsspelet och kallar först vår mästarinna Alice Chen. Spårvägen, välkommen över på prispallen Alice. Stratos Enköping, också grattis bra. Och när de församlade nu. Spännande final, den gången är bra gjort. Grattis, och vi säger även grattis till tvåan efter en jättefin final. Ines Karlsson, start och Sundköping, välkommen upp. En applåd för dessa damer också. Tack för att ni kom hit och välkomna åt er. Sista chansen, om du bryter upp i bord 8 blir det walk over om en halv minut. Då är det klart, då kör vi. Thank you.
division 4B. Emar Bryssel spårvägen mot Tjärn och Söder i Mångadamm, Solna. Bord nummer 12, vem nummer där? För att komma igång med det slutspelet också en stund. Bord nummer 14, division 4, Anton Hestor, Uppsala, Oskar Stadion i spårvägen mot 14.